Startbilen rullar, det är lopp 8, V55, V33, här startar inte nummer 7. Då har vi cirka 100 meter kvar till start. Diamond öppnar bra på innerspåret. Har direkt 3 Simb Murdoch utvändigt. Det är galopp för 11 Global Trademark. Upp som 3 Simb Murdoch övertar ska vi säga. Och följs då av 1 Hope Diamond som tredje, nummer 6 Pete Chimney, som i sin rygg har 5 Secret of Joy. Längre ner 8 Viggo Frontline. Längre ner 2 Heartbeat. Så lugnas det upp en aning efter viss startrusning. Vi kommer till 500 meter på 15,9 och då kör Micke Melander till med 6 Pete Chimney och övertar. Kai Widell är med på noterna, nu uppe som första i andra spår med 2 Heartbeat. I rygg på ledaren 3 Simb Murdoch. Längre ner 1 Hope Diamond. Andra par utvändigt har det blivit för 5 Secret of Joy. Nu händer inte mycket. 6 Pete Chimney får bestämma farten helt upp till varvning. 1000 meter 15,7. Fortsatt med 2 Heartbeat utvändigt i paret bakom 3 Simb Murdoch och 5 Secret of Joy. Sen 1 Hope Diamond, 8 Viggo Frontline. Längre ner 10 Bailamark, 9 Woodland. Med bakom 9 Woodland Linderoth med 4 Lauren Bacall. Från absolut köposition attackerar nu Kent Åkerlund med 12 Necron Walker. Det biter bra där ute i tredje spår, men han har ju långt fram till tätduon. 6 Pete Chimney, 2 Heartbeat. Så har de väl lyckats locka ut lite ryggar där på sista långsidan. 8 Viggo Frontline är på gång. Har 9 Woodland bakom sig. Attackerar nu via tredje. Vi är mitt i sista sväng. 6 Pete Chimney, 2 Heartbeat. 5 Secret of Joy går med där rätt så bra. Backat sig loss. Har 1 Hope Diamond. 6 Pete Chimney ansätts av 2 Heartbeat som kopplar ett grepp i andra spår. 3 Simb Murdoch försöker att komma tillbaka. 6 Pete Chimney också där invändigt försöker att kontra. Men det går inte. Segern till 2 Heartbeat, Kai Widell. Resultat lopp 8, här vann nummer 2 Heartbeat och Kai Widell på tiden 14.06. Resten är tränad av Carola Wallin som också är delägare och även uppfödare till Heartbeat.
Den andra delägaren är Emil Vedin. Nummer två, Heartbeat. Tvåa var häst nummer 6, Pete Chimney. Och trea nummer 3, Sim Murdoch. 2, 6 och 3. Kai Vedell avslutar våra tävlingar och tränaren kommer över. Kai, ja, vad fick du för intentioner före? Ursäkta, jag hörde. Vad fick du för intentioner före? Nej, jag får inte så mycket instruktioner på den här. Jag har ju kört alla starter på han på slutet och var ute och övade bakom bilen. Han strulade till ett lite på Umeå, men idag funkar han som han ska och ja, han var relativt bekväm. Det var inte helt bottnat i mål heller. Kändes som att du i alla fall hade full koll på att styrkan var vapnet? Han kan det mesta den här alltså. Jag tycker faktiskt att jag hade bra feeling hela loppet. Ja, tyst. Tack. Vinnaroddset på Heartbeat, det är 3,92.